Jag är inte förvånad över mig själv. Jag sa jag skulle börja jobbet 8:30 för att det skulle vara någon sån här utbildningsgrej. Och ja, nu kommer jag här. Vad är klockan? Typ 20 över typ ish. Och jag är på väg nu. Men jag, för mamma bara kommer in och knackar på. Ska inte du börja då? Och jag bara, jag har ett galera. Hon minns inte att det var 8:30 eller 9:30 eller 10:30. Hon minns inte. Så det vet jag inte. Men jag för mig, jag ställer in klockan, men jag gjorde inte alls. Så nu sitter jag här på mammas cykel. Hon bara, jag ska inte använda den. Jag har en cykel, men mamma har ju cykelkorg allt. Och jag har ingen cykel. Plus att min cykel ligger inlås i garage och kanske inte ens pumpas. Alltså, jag tror inte jag cyklar på typ ett år. Men vi är på väg nu till jobbet. Jag blir nog jättebra. Men så länge man har vilja och motivation och livet, så kommer allt gå. Jag sover så rädd och jag ska råka bli påkörd. Alltså då skulle jag komma sent, men och mamma så blir jag med en cykel. Men det är 2 minuter kvar typ ish. Jag vet inte riktigt. Jag kollade precis nyss och det var 4 minuter kvar. Så känner jag den här låten är slut. Måste vara framme. Och så gör jag alldeles här i stan. Så länge inte blir man så rädd så hinner vi. Okej, vi är 1 minut sena. Vi kommer bli till totalt 2 minuter sena. Men alltså jag känner mig fett stolt. Så jag cyklar på typ under 10 minuter. Så det var fett nice. Nu ska vi ha event. Eller utbildning. Jag får se ut som jag gör, men jag kommer bara några minuter sent, typ en halvtimme sent, så det här får de ta. Så, det var kursen precis klar och det här var rekommenderat för mig. Det är som att jag använder Iversorcher och Iversorcher. För det första de är djurtestade, för det andra tycker inte så jättebra. Så att det här ska tycka vara jättebra. Och så känner jag redan nu att jag känner att jag har återfuktat, men jag kände också att jag började med Iversorcher. Men efter ett tag med Iversorcher så kände jag att min hy inte tog upp all fukt. Alltså liksom, det blev inte så jättebra, så att vi lär mig att se om det här blir bättre. Jag tror jättebra på hon som pratade om det. Hon var så mysig, så gullig och sån där. Och att hon kunde, alltså hon verkade så duktig och inspirerad. Och ska komma tillbaka någon gång innan sommaren. För att prata om mer. Man blir bara, kom tillbaka. Du spelar dig glädje, energi och lycka. Lyckan är ju ändå att man har kakor i mitt skåp. Men jag gör fan. Vackra som vanligt. Nej. Jag börjar alldeles här. Så bra. En skola med lite pride. Good, good. Så, då är slutet klart. Vi måste göra klart det här. Alltså, den ligger uppe. Jag köpte en ny patron. Ni har köpt en patron. Jag fattar ingenting. Jaha, ett godispatron. Ja, men hon skulle köpa en patron för att ta bort hennes dåliga andedräkt från den vitlökssatsiken. Köper hon en lakrispatron. Ja, men det luktar ju inte vitlök i alla fall. Nej, men det luktar ju lakris. Men bättre än vitlök i alla fall. Det finns ju. Låt mig köpa den godis jag vill, Sara. För fan. Jag tänker inte klaga på din kaffandedräkt. Du är exakt jävla kappedickare. Så på väg mot tredje jobbdagen på Lyko. Och min tröja fortfarande inte kommit. Jag har inte skrivit någonting. Men förhoppningsvis kommer det, för att det är lite varmt i butiken. Och jag vill inte ha på mig samma tröja 3 dagar i rad. Men vad ska man göra? Vad ska man göra? Vi är på väg och det känns så att det blir bara bättre och bättre varje dag som går. För att man blir mer självsäker och man hittar och man blir bättre. Första gången man där och bara vad gör jag? Men nu blir det så här bättre och smidigare. Då kan jag bara tycka på att jag hoppas när det är så här varmt och fint väder. Men vad ska man göra? Så komma in hit, känna hur svalt och skönt det här. Bara njuta. Jag snodde lite parfym från Åhléns. Jag tänkte gå först till Kicks, men hade de inte det enda provexemplar varken tjej eller killparfym ute. Så att ja, och nu sa min chef, ah, men det är okej om du tar en svart tröja, för din tröja har inte kommit den. Jag hoppa, men okej, okay. Så jag får bara, men jag har dock ingen svart tröja, så jag har en vit. Så att jag får vara på mig samma igen, men vad gör det med 100 år, jag ska ändå tvätta sen. Så, du är på väg efter andra dagen. Och det var som var, alltså jag egentligen skulle gå hem till Victoria och handla lite grejer. Hämtat mina kostymer och så, inte handlat utan hämtat. Men det blev inte riktigt så, jag fick inte, hon har inte svarat. Och jag frågade om hon var hemma för typ en halvtimme sen, hon inte svarat. Och då visste inte jag om honom, jag tänkte inte sådär, bara hallå, ge mig mina grejer. Så att vi är på väg hem och det var så fett nice. Alltså hon bara, men alltså, vill du fixa det lite? Jag bara, okej. Okay. Så jag fixade smink och håret och fick betalt för det, så hör ni. Vilket underbart liv, alltså jag vill bara skriva egna cykler utan händer. Kolla vad cool jag är. Okej, okay, lite snett, men cool som jag är cool som en kolbit. Nu upptäckte jag, behöver jag inte cykla? Jag har ingen kondition. Baby, you're fire. Make a call of Mars, nothing, nothing. Men jag boppar väldigt hårt till musiken. Och nu är vi hemma. This is me. Och så ser ni vad ledsamt. Jag vet inte om du ser det, men alltså körs... Åh, gud. Sakta! Oh! Men körsbräda är typ alla blommor typ försvunnit. Man bara, varför då? Det är en fin blomma. Det är träd, menar jag. Man fick inte det vara kvar. Man bara, kom tillbaka körsbärsträdet. Jag vill ha dig. Okej, okay, jag kom hem. Jag är ensam hemma.
Och jag vet inte vad som händer. Man bara, okej, vi kollar kalendern. Vad är för dag idag? Det är... Fyra Claudia, nej. Är det där jag? Va? Ah, okej. Jag förstår. Det är onsdag. Ah, det är IFK-match och jag har redan gjort mig osans med hyresvärden. Jag fick en så här lappa. Observera, denna cykel måste parkeras utför med vänsterhänder Tobbe, FSK Lundbergs. Jag vet att FSK, oklart, men Lundbergs är de vi hyr, alltså lokalen då, alltså att de äger ett köpcentrumet. Så att, ja, man har redan gjort sig osans med hyresvärden, vad gör det om 100 år? Men jag föräldrar är i alla fall på IFK, så det blir no, nice. Nu ska vi göra varma mackor, alltså jag är taggad på livet. Det fanns lite tråkigt burkskinka och potatis och gräddfyr och... Det, men I was like, no. Varma mackor is the shit. Och så ska vi äta och det blir som sagt det här, alltså lite varma mackor. Njuta, vi ska se favoritkommissionen som är ett av mina favoritprogram. Och vet inte vad det är, så handlar det om flygplanskrascher, kommissioner, alltså allting som har gått fel med flygplansflygturer och sen hur de går igenom för att ta reda på varför gick fel, hur man förhindrar och varför. Så jag tycker det är jätteintressant och kul. Jag tycker det är lite kul såhär. Jag gör inte så mycket, alltså jobbet jag har nu är ganska chill och så, men för mig att det är mindre stress och mindre allt. Men alltså just, alltså jag tror jag somnade typ 10 minuter, alltså jag är så trött, men det kan ju vara så mycket information, så mycket nytta och allt som kommer där. Så att jag var ju mer trött i början på Donkey Man, men det var bara för att så mycket information nytt med att jag innan jag verkade kastor att... Men jag löser allting inte också i klockan 8:30, så klockan inte sen, så jag kommer inte sova för några timmar, men vi gör så här. Det var nog allting för idag. Puss och glömmer inte bort, jag älskar er, ni är värde för en jättefina, glöm inte bort, Lico bitch, Donkey bitch, be a happy bitch, be everything bitch, bye bitch, puss och glömmer.